Jag kommer till våren att överlämna ordförandeskapet till Moderaterna till en efterträdare. Jag vill också passa på om ni skänker mig bara några minuter, för det är 25 år av politiskt engagemang som jag har lagt för detta parti och för Sverige. Det har varit en fantastisk resa för mig att få vara med och utveckla Nya Moderaterna. Jag är stolt att jag valde att stå upp för mina värderingar, att jag har fått jobba med det, att jag har stått upp för öppenhet. Att jag har vågat utmana invanda föreställningar och utvecklat mitt parti. Att jag har varit trogen idén att lyssna, följa hur människor tänker över hela Sverige. Det har varit en fantastisk tid, vill jag säga, i svensk politik. Och så Anders Borg, som har varit min broder i Moderaterna i över 10 år. Ibland känns det som vi lever ihop. Får jag erkänna, hans hustru får ursäkta. Men det har varit en fantastisk förmån att hitta en teamkompis som har förstått mig så bra och kompletterat mig så bra och som har betytt så mycket för att faktiskt utveckla de Nya Moderaterna och det ansvarstagande vi har tagit för Sverige tillsammans. Det är fantastiskt att få vara politisk ledare i ett land där människor tror på sina politiker. Att få vara politiskt verksam under en del av sitt liv i ett sådant land, det är ett rent privilegium. Det är väldigt sällan det ser ut så runt om i världen, och jag vill bara tacka för de år jag fick. Jag vill tacka för den tid som har varit. Och jag vill önska det här fantastiska partiet och alliansen all lycka i framtiden. Tack ska ni ha. Say something.